Välkommen rikspolischef Anders Thornberg. Tack så mycket. Vad var din första tanke när du hörde vad som hade hänt? We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Jag blir väldigt berörd när jag ser de här bilderna. Det är oroliga människor. Jag förstår det verkligen. Men framförallt det här fruktansvärda våldsdådet. Jag tänker på offren och de anhöriga. Och så tänker jag på mina medarbetare i polisen som får hantera det här. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Men vad var din tanke när du först... Nej, jag vet ju att det kan hända såna här saker. Tyvärr så kan det hända att det finns individer som tar sig rätten att göra sånt här på oberoende av vad det är för bevekelsegrunder. Vi är beredda hela tiden i polisen att när något sånt här inträffar så måste vi gå in resolut och ta hand om den här situationen. Det är lika svårt varje gång man hör det. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Vi har ett svårt uppdrag. Vi ska vara på plats över hela landet. Vi ska klara när det händer något riktigt allvarligt. Och vi är ganska bra förberedda. Men vi behöver bli fler för att vi ska kunna vara mer närvarande över hela landet. Ja, det har ju kommit synpunkter på det efterhand. Och vi hör ju här den här rädslan och otryggheten. Och Vetlanda är ju en av många mindre städer i Sverige som inte har någon egen polis. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Är det bra? Nej, det är det inte. Vi behöver bli fler. Det visar det här väldigt tydligt. Och vi har vuxit med 1000 poliser sedan 2016. Vi ska växa med 5000 poliser nu till fram till 2024. Vi är ett stort land. Det kan inträffa saker på olika ställen. Det är ett dilemma varenda dag för oss att bestämma var vi ska ha resurserna någonstans. Beroende till folkmängd, till händelser och så vidare. Så att det är väldigt, väldigt svårt. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Och man kan inte vara allt överallt. Och även om vi skulle bli många, många fler så kommer det hända situationer där vi inte kan vara där. Men vi måste vara beredda på att när det händer så måste vi kunna ta hand om det så fort som möjligt. Men vad skulle du önska eller vad jobbar du för att en stad som Vetlanda, ska de ha en egen polis? Det finns ju 95 lokalpolisområden i hela vårt land. Det är indelat det är efter den här omorganiseringen man gjorde av polisen. Till det yttersta ska alla poliser vara så långt ut i lokalpolisområdena som möjligt, så nära människor. Men we're police officers. We're not trained for this kind of violence. Vi har inte tillräckligt många för att jobba förebyggande. Vi behöver bli fler som jobbar ingripande. Och det är inte alltid att en polisstation på plats är det som man upplever som allra säkrast. Utan det är ju när vi har... När vi har riktiga poliser som är ute och åker polisbil och kan ingripa. Vi behöver bli fler ingripande poliser ute på, runt om i vårt land. Vad jag förstår så finns det en typ av polis, PDV, alltså som ingriper pågående dödligt våld. Och det var sådana poliser som kom från Eksjö då här? Nej, det är alla poliser. Alla ingripande poliser. Vi har ett system i Sverige som saknar motstycke, tror jag, i Europa. Vi har utbildat alla våra poliser att kunna... We're police officers. We're not trained for this kind of violence. När ingripa om det värsta inträffar, vilket det gjorde i Vetlanda. Till skillnad från tidigare, när jag började i polisen så frös man läget och man tog dit en insatsstyrka. Men vi har utbildat våra poliser, till exempel vid skolskjutningen i Trollhättan, terrorattentatet på Drottninggatan, så var det första poliserna på plats som måste ingripa. De måste oskadliggöra gärningsmannen så att inte fler råkar illa ut. Och det såg vi ett exempel på här. De får speciell träning. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. De kommer dit med sitt vapen, men de har ett pepparspray, de har en batong. Men de är mentalt förberedda, de har tränat att göra det här. Och så här långt vad jag kan se, nu pågår en utredning, så gjorde de ett väldigt bra jobb som kom dit. De oskadliga gjorde gärningsmannen, avbröt det dödliga våldet och så till att han överlevde. Tog hand om honom när han blev skadad och nu kan han höras och han kan också komma till domstol och dömas för det här brottet senare. Mm. Hur skulle du klassificera det här dådet? Vad handlade det om? Rubriceringen är nu försök till mord och det utreds ju under ledning av en åklagare. Men det är viktigt att vi får ha en ordentlig utredning som tar lång tid som grundligt går igenom det. För jag tror det är många, inte bara i Vetlanda utan i hela Sverige, som vill förstå vad som händer när så många människor blir skadade under sådana här omständigheter. Så att vi utreder och vänder på alla stenar och så får vi se vad vi landar sen. Och själva gärningsmannen, vad utmärker honom? En ung man som har gjort det här, jag kan inte gå in och kommentera mer i den specifika utredningen. Psykiskt instabil? Det kan vara så, det får utredningen visa. Men om man ska prata rent generellt så är det... We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Det är väldigt svårt när det är människor som är psykiskt instabila, som kanske agerar på eget sätt. Det är väldigt viktigt att omgivningen reagerar. Sjukvården, skolan, vi medmänniskor, man ser någon som avviker. Det är viktigt att polisen får veta om det finns människor som uttalar någon vilja att göra någonting.
Jag pratar alltså fortfarande inte om fallet, för det kan jag inte göra, men rent generellt se. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Är man något som avviker, så informera polisen, så kan vi avgöra, eller sjukvård eller något annat om man mår dåligt. Återigen rent generellt, för vi vet ju som sagt inte riktigt här, men hur svårt är det för polisen att förebygga händelser som ser ut som ett vansinnesdåd? We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Går det att avslöja de här, eller stoppa en sån händelse? Ja, det kan gå, men det är utomordentligt svårt. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Men jag sa, om det är någon som inte läcker, många gärningsmän läcker och säger att man ska göra någonting innan. Och om omgivningen reagerar och ringer och informerar polis eller någon annan i samhället. Kan ni inte göra mer? We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Vi kan göra mer också. Vi jobbar med underrättelseverksamhet i olika delar. Men när det gäller ett sånt här dåd som bara dyker upp som en blixt från en klar himmel, så är det naturligtvis utomordentligt svårt. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Vi måste, hela samhället måste tillsammans fundera på om man ser människor som verkar må dåligt, att man då... Men hur tycker du att samarbetet fungerar mellan polis och psykvården, mellan polis och skola, polis och socialtjänsten? Det fungerar allt bättre. Men... We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Det finns fortfarande saker man kan göra med sekretess och kunna lämna information på ett annat sätt. Vi jobbar ju mycket med sprängningar och skjutningar och andra dåd nu. Och där jobbar vi mycket mer tillsammans, för att hela samhället måste attackera det. För att det viktigaste är att se till att det inte inträffar. Inträffar det, så ska polisen ta hand om det, och då kommer vi med hela vår kraft och hela vår kompetens. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Och hantera det. Men det bästa är att det aldrig inträffar innan. Så att det är viktigt att man jobbar med det i skolan, i socialtjänsten, i olika sammanhang. Mm. Vi har ju nu i reportaget här, eller bilden och rösterna som vi såg alldeles nyss, att det finns en rädsla och oro på en ort som har varit ganska lugn och trygg tidigare. Vad kan du göra? We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Nej, jag förstår det. Och det vi gör, vi är ju närvarande efter vår bästa förmåga. Vi ska göra hela Sverige tryggt och säkert, och man kan vara lugn för att vi gör så gott vi kan givet de resurserna vi har. Vi är på plats för det allra mesta. Har människor anledning att vara oroliga? Man har egentligen ingen anledning att vara oro, för i grund och botten så är det fortfarande tryggt i vårt land. Men som... We're police officers. We're not trained for this kind of violence. De här saker kan ju inträffa, så man måste ju... polisen måste vara beredd för att kunna ingripa när det händer sådana här saker. Jag tror man vet att en del tänker, gud, vad gör jag om jag ser? Vad händer? Vad ska man göra om man ser någon som verkligen går till attack? Ja, om man ser någon som går till attack så ska man fly därifrån. Man ska söka skydd och så ska man larma, just i den ordningen. Fly så att man inte råkar illa ut och ta skydd. Ska man inte skydda andra? Jo, och man kan göra det. Men det... We're police officers. We're not trained for this kind of violence. I sånt här fall så kanske det är väldigt svårt också. Om du eller jag bedömer att man kan ingripa, så ska man naturligtvis göra det. Vi ser exempel på det från gång till annan, men det kan också... Det viktigaste är att larma polisen också, så att de kan komma dit och ta hand. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Fast vi pratade om det alldeles nyss, ibland är det långt till polisen, och det kan vara betydligt längre än Småland, om du går in till norra Sverige. Ja, det kan det vara. Och då måste man lösa det själv ibland. We're police officers. We're not trained for this kind of violence. Också. Men polisen kommer alltid så fort vi kan, och när vi blir mer resurser nu så kommer vi jobba längre ut. Men we're police officers. We're not trained for this kind of violence. Det är en stor utmaning.